Välkommen till vlogg 13. Är det 13? Nej. Okej, vlogg 12. Det är en avslutande vlogg. Ingen jävla ordning, vi skiter. Ja. Vi har nu skrivit klart alla tentor. Och det är det, vi har inte haft någon uppdatering. Ja, det är väldigt dåligt för den trots den här blödningen. Du ber mig ursäkt för det. Ska du börja? Nej, era fans har ju faktiskt saknat det, vad jag har fått förstå. Ja, det är mest morsan. Men vi har ju pluggat några två, men nu är alla tentoskrivna, allting är klart. Yes. Och skolan har flyttats åt sidan. Exakt. För annat fokus. Du drar imorgon till Filippinerna. Nej, Vietnam. Till Vietnam, tror jag. Vietnam. Good enough. Sen drar vi två till Filippinerna. Så det är det som är planen. Exakt. Du får resa lite. Ja. Så hur skulle ni sammanfatta tiden i Singapore? Vi har haft det skitbra tycker jag. Nice. Ja, men det är riktigt bra. Det har varit gud. Skolan har varit sjukt bra. Mycket att göra, va? Mycket att göra. Men det är lagom tempo ändå. Klimatet, det älskar vi. Ja, det har ju varit delade meningen om. För det mesta har det varit bra, men sen... Nu, till exempel, är det väldigt svant, skulle jag vilja säga. Men vi tycker att jag har varit sjukt bra för det. Ja, det är bra. Ja, staden är häftig. Mm, verkligen. Absolut. Får ni chansen, kom hit. Absolut. Men det här blir liksom avslutningsvloggen, skulle du säga då? Ja, om vi inte... Vi kommer att lägga upp lite film och tala om våra resor typ. Ja. Men där kommer vi kanske inte snacka lika mycket. Nej, vi får se lite hur det blir. Men det här avslutningen från Singapore, för att Singapore tiden eller sen. Jo, man! Och sen har vi film... Jag råkar köpa en drone. Så att vi har filmat lite i stan. Och här på området. Och det är det som ni kommer att se typ nu. Typ nu. Där var vi tillbaka. Fan vad gett. Fan vad cool! Roligt att flyga. Ja, det var lite häftigt. Så att vi säger väl bara tack och hej helt enkelt. Tack och hej. Marie känns... Dane också, hon hälsar också. Vi kommer väl kanske göra en vlogg från Luleå. Bara för ja, det kommer vi nog göra. Bara för lite skoj. Kul. Exakt. Om... comments below om ni comment vill se. Likea filmen så får vi se om ni vill ha mer. Subscriba. Exakt. Ja,
får vi inte 50 000 subscribers inom en vecka så slutar vi. Exakt. Just det. Ja, men vi sitter kvar. Hej, Svejs! Hej då!